jag har redan gjort. Ja, jag glömt. Ja, men det är det man gör, så man måste träna ibland. Han söker Leo. Kalleo! Kavla ner byxorna där. Kavla ner dem. Helt. Thank you. Snyggt. I want it to get. Det är vi som pratar så mellan oss. Ja. Okay. En kamp chans på röd. Det ska vara 0. Vilket ger en poäng. Plus 1. 0. Så det är bara det enda som inte har matchen. Det är en kamp chans på röd. Ja, precis. Ja. Nu är du där. Vi har utvecklat ett system där vi har ett annat läktigt. Vi vet vad det betyder. Varför gick den igång på rest här? Vet inte. Vi väntar 10 sekunder. Nej, det behöver inte jag. Okej. Tack så mycket. Plus 3 där. Och sen
tar den för 2 poäng. Ronaldo. Resultatet för att hjälpa honom.